de här rockstjärnorna då i kyrkan till två stjärntvillingar, 14 år gamla, som jag träffade i fredags, Marcus och Martinus. Deras spelningar på Gröna Lund och Liseberg tvingade nöjesparkerna att stänga sina entréer rekordtidigt, och de har sålt ut dubbla Globen i februari och Skandinavium i mars. Vi pratade när vi träffades om kärleken som deras fans visar och om hur det är att gå från det här lilla samhället i Nordnorge som de kommer ifrån till 120 miljoner streams hittills. Och det samtalet visar vi strax efter klockan 11. Men redan nu så ska ni få se när några av deras många, många fans skickade med oss frågor till sina idoler. Hej, hej, jag heter Lilly och jag är 6 år. Och ni är mina idoler. Vilka är era idoler? Min idol är Bruno Mars, Justin Bieber och så Jason Derulo. Jason Derulo är väldigt kul. Le Twins tycker jag också väldigt kul. De är dansare. Ja, de är dansare och de är väldigt kul. Och så Bruno Mars. De tre väldigt kul. Hej Marcus, hej Martinus. Jag undrar vad det pinsammaste som har hänt er på scen är. Oj. Det är inte något... vi har ju sån glömt texten när vi ska synga någon gång. Sånn. Men det har ju också skett att jag har mistat skon när jag har varit på scenen. Så jag måste knyta. Sånn. Det var i Converse, så den mössan jag har måste ju ta den. Liksom. Ja, den var väldigt vanskelig att få på igen. Mm. Nästa. Hej, hej! Jag heter Mira och jag undrar om ni bråkade senast och hur ni blev sams. Älskar er låtar. Hej då! Ja, det var inte sån skicklig bråking, men vi var ju i... vi har ett bassäng på verandan ute på hotellrummet vårt. Och så bara ja, sprutade vi vann på varandra. Det är inte något skicklig stort, men det är sån där sån krangling vi har, sån det är också något sån vi krangler inte något skicklig där vi slår. Bråkar ni aldrig ordentligt? Nej, inte något sån skicklig. Hej, jag heter Lilly. Jag älskar er. Vilken är er favoritfrukt? Hej. Det sa jag. Men jag har så lyst til å møte Lilly. Lilly är så kul. Okay. Favoritfrukten min är pære. Min favoritfrukt är det spørs, ikke sant? Det spørs noen gang. Plutselig er det banan, plutselig er det vannmelon, plutselig er det det spørs når jeg hva jeg har lyst på. Det jeg liker nesten all slags frukt. Marcus och Martinus. Vi undrar om kan ni fråga hur ni har sig hemma? Ja. Mm. Mm. Vi bor väldigt långt norr. Vi har snö där. Vi har massa snö där. Och det är väldigt fint där vi bor, för alla känner alla där och ja. Mm, det är väldigt fint att bo där. Mm, och så är ju det vi har en på något sätt inte fotbollsplan bak huset, men vi har ett fotbollsmål där, så vi spelar väldigt mycket fotboll där. Det är väldigt gøy och vi har det väldigt kosligt hemma i alla fall, det har vi.